Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Efter århundraden av väntan har det äntligen blivit dags att kolla på fler avsnitt av den underbart dåliga serien 15, det är mitt liv. Idag ska vi kolla på de 13 sista avsnitten som finns tillgängliga. Det finns egentligen många fler, men det enda sättet att få tag i dem är om man jobbar som lärare och beställer in det till en lektion. Så till alla er lärare som kollar på detta, hyr 15 det är mitt liv, rippa skiten och skicka det till oss så kanske det blir en del 5 så småningom. Men ja, det är ingen idé att skjuta på det. Ni vet ju redan vid det här laget vad skiten går ut på, och om inte så får ni kolla igenom de 3 tidigare avsnitten. Låt oss börja med Mamma är otrogen. Avsnittet handlar om Johanna. Jag är en helt vanlig tjej på 15 år. Och vi är en helt vanlig familj. Förutom att min lillebror är en riddare som slagits mot tusentals drakar och är känd i flera kungarike. Det var jättefint tycker jag. Men Simon, ta bort den där, det är jätteäckligt. Ja, precis. Man vill ju inte få drakblod på popcornen. Men nej, de ska vara en helt vanlig familj, men med ett stort problem som hotar att skaka om allt. Det där är min mamma. Ja, den mamman ser inte alls vanlig ut. Jag skulle rita henne 5 av 10 på vanlighetsskalan, så familjens helt vanlig status ligger riktigt risigt till. Och jag har ingen aning om vem han är. Ah, okej, det är så du menar. Ja, det är ju också ett litet problem. Mamman får syn på Johanna och på kvällen blir det en awkward middag. Hittar du något då? Nej, det var bara en massa skit. Fucking act! Men mamman har en vattentät ursäkt. Det är inget allvarligt, det är bara en arbetskamrat som har det lite jobbigt just nu. Han behöver någon att prata med. Och jag antar då att han får fram det han vill säga mycket lättare när han är naken med sin penis i dig. Är det svåra saker du har till imorgon? Nej, inte så svårt för mig. Läxan var att vara trogen sin partner, så jag tror inte du kan hjälpa mig där direkt. Sen går det 8 dagar utan någon incident. Pappa var som vanligt. Mamma var som vanligt. Min lillebror var som vanligt. Om din definition av vanligt är att vara utklädd till Spider-Man och vara kapabel att teleportera sig, så visst. Men det gick inte att skaka av sig oron och misstänksamheten. Men hon jobbar ju alltid sent. Ja, hon har lite mycket på jobbet just nu. Det är ju ett rätt så stort kontor hon jobbar på, så hon har många kollegor kvar att vara otrogen med, vet du. Mamman lyckas ändå dölja sin otrohet, tills en dag när Johanna kommer hem tidigare från skolan. Oh fuck, de får sätta 18-årsgräns på det här 15 i mitt liv-avsnittet. Men ja, efter allt det här så är det egentligen bara en fråga som legat och gnagt på mig hela tiden. Varför har ni en spinrock hemma? Ska ni återskapa Tom Rosa eller? Så då antar jag att nästa avsnitt kommer vara: hjälp, en ond fe förhäxade min spinrock. Det finns dock inget svar på det så vitt jag kan se. Men jag är inte den enda som har frågor. Vad ska jag göra? Ja, ni vet vad det är dags för. Låt oss se vilka råd kommentarerna har. Det finns 2 sätt att gå tillväga. Antingen berättar du för farsan, eller så håller du tyst om det mot en kraftigt förhöjd månadspeng. Min tystnad skulle inte vara gratis. Ha, det är ju smart ändå att utnyttja situationen till sin fördel. Och ny moppebil, P-smiley. Ja, och en ny moppebil. För det är ju vad man önskar, och man får önska precis vad man vill. Smäll till slynan på käften och häng gubbjäveln på Sergels torg. Nu kanske ni sitter där och tänker att den här snubben har stavat fel till Sergels torg. Men Sergels torg är faktiskt inte en plats som existerar i verkligheten. Så den här snubben har gjort exakt det som ni tänkte. Jävla pucko, ta och dra åt helvete för fan. Du med borde fuck in dö. Jag skulle fan slå dig på facet. Längtar efter dagen då det väldigt användbara ordet med borde hamnar i Svenska Akademins ordlista. Fucking get on it alltså. Är hans lilla bror Spiderman? Fan, har du sett Spiderman 3? Ja, jo, jag har sett den, men jag gillar mer han Separman. Helvete, ta din mamma i öra och säg, vad gör du sex med en riktig fullogum? Vad fan är fullogum? Alltså, jag har försökt vända och vrida på det och det bästa jag kommer på är fulgubbe. Men det är fortfarande en så jävla dum kommentar. Fan, alltså, det värsta som finns är att veta att någon är otrogen. Typ. Okej, så bara typ. Vilken otrogen mamma? Ja, yeah. Och med det där konstaterandet tycker jag att vi går vidare till nästa avsnitt som är lite på samma tema. Han var otrogen. Ellen som är tillsammans med Max har blivit sjuk och kan inte följa med på en fest. Nice. Och Max reaktion på det är att uttryckligen säga nice. Borde ringa lite varningsklockor redan där. Så Max kommer gå med Ellens bästa vän istället, som är Anna från Sune-filmerna. Det om något borde ju vara den största varningsklockan av alla. Någon som är en del av en så tokig familj går inte att lita på.
Max känns typ som den perfekta killen för mig. Han är sjukt grym på mobilspel. Ja, det är typ det. Drömmen. Max skickar ett sms från festen. Alla är sjukt jobbiga. Vill att du ska vara här. Puss. Åh nej, förlåt, det där skulle till din kompis. Och Ellen svarar. Tänkte drömma om dig i natt. Wow, kan hon kontrollera sina drömmar? Hur gör hon? Använder hon den här bilden på Max för den stråhatt i Alperna för att initiera drömmen? Alltså, jag måste veta hemligheten. Vänta förresten, borstar hon tänderna utan tandkräm? Hade SVT inte råd att köpa in det eller? Jaja, mitt i natten får Ellen ett samtal. Ja hallå, det är din tandläkare. Jag kände din dåliga andedräkt hela vägen till kliniken, så du får nog ta och komma hit. Nej, det är en polare som ringer. Eller ska jag säga, golare. Max hånglade med Emma. Ah nej! Ellen stämmer träff med Max dagen efter och snubben är bara ett steg ifrån och drar sig i kragen och bara... hoppsan! Du var ju ett otrogen för fan! Kom igen. Och hon säger typ, okej, och tar tillbaka honom. Men allt står inte rätt till ändå. På ett sätt vill jag typ slå honom. Och det lär vara det som YouTube-kommentarerna föreslår också. Det brukar vara det. Ta en slägga och slå kuken av honom! Och där hade vi en sån kommentar, ja. Stryp fanskapet med en sten när han sover. Hur fan stryper man någon med en sten? Här går våra skattepengar till SVT och så får man den här skiten. Ja, alla pengar som egentligen ska gå till skatorna och SVT bara tar dem. Alltså, man gör bort sig ibland när man är ful. Har haft sex med två andra tjejer när jag var ful. Och min tjej blev jätteledsen. Men hon förstår ju att man inte är sig själv när man är ful. Så vi är fortfarande ihop. Tjejer, ni måste vara mer öppen och fatta att man gör fel ibland som kille. Ja, jo, kom igen tjejer. Var lite mer öppna och låt era partners vara otrogna. Man är ju faktiskt inte sig själv när man är ful. Nästa avsnitt är Sakna min syster, som handlar om Klara som kör 20 frågor med någon. Lever den ens? Kanske. Oh shit, kommer storyn vara att någon har kidnappat hennes syster och det enda hon har för att hitta henne är de 20 frågorna. Och om hon inte hinner dit i tid så mördas hon. En kamp mot klockan utan dess like. Nej, den hon kör 20 frågor med är hennes syster. Så hon har inte blivit kidnappad. Än i alla fall. Jag håller tummarna här alltså. Men det går inte i den riktningen och vi får aldrig reda på vem de 20 frågorna handlar om. Min gissning är Björn Skifs. Skriv er gissning i kommentarerna eller ring in till det här numret som kostar 9,90 per samtal. Det är inte säkert att ni kommer fram, men prova tills ni gör det. Och om det visar sig att en massa barn ringde det här numret och sen blir liksom skuldsatta för resten av sina liv så kan jag väl göra en förlåt-video där jag skänker pengar till Barncancerfonden så borde det lösa det. Men vad har du gjort? Vad gör du? Så ja, det här är ännu en typisk min kompis slash syster slash jag skär mig. Så, fast vänta, det, då blir det ju min kompis skär mig eller min jag skär mig. Men alltså, jag tror ni fattar vad jag menar. Systern uppskattar inte att få skärsåren utpekade. Och efter det blir deras relation konstig. Systern går inte ens på deras gemensamma simträning och... kommer hem sent. Som nu när klockan är 13 och ni dragit för gardinerna, eller? Och hon skiter till och med i att äta middag. Men den biten förstår jag helt, för vad fan är det de sitter och äter? En hel tallrik sallad med en minitomat. Vad fan är det för jävla middag? Klara hittar sin syster på dass när hon skär sig och får en utskällning. Det hade ju varit väldigt tråkigt om hon skär sig som ångestdämpande, men jag tänker att det kan också vara så att hon använder det som blodoffer till Belzebub för att bli bäst på simning. Det är vad jag väljer att tänka, och det här är det som kommentarerna väljer att tänka. Vad hände? Ja, någon som somnade i 6 minuter där. De går på simhopp, det gör jag med, så kul! Fast jag är lite bättre än henne. Wow, ta och käka lite humblepie här va. Jag är bara här för att jag vill vara med i Felix recenserar, så hej Felix! Alltså det var så jävla många sådana här kommentarer. Till alla er som har skrivit om, hej, är ni nöjda nu eller? Alltså, när du simmade såg du ut lite som Rose i Titanic-filmen. Eller var det bara jag som tyckte det? Va? På vilket sätt då? Det var fan bara du som tyckte det. Jävligt bra video, jag gillar inte den filmen men jag måste du ha för någon och det är 4 recenserar. Jag har försökt tyda vad den här kommentaren försöker säga och jag har ingen aning. Det skulle kunna vara så att den vill ha en del 4 av 15 i mitt liv-recensionerna. Men jag vet inte riktigt. Om det är det...
Grattis, varsågod. Om inte, skriv gärna i kommentarerna vad fan det var du försökte säga. Nej, nu tycker jag vi ska ta det piano och mysa och moja lite. Nej. Ta inte efter de där tråkiga föräldrarna. Mysa och moja lite. Mm-hmm. Varför bryr du dig ens? För att hon är din syster, det är du som är sjuk. Men du svarar ju på din egna fråga samtidigt som du säger emot den. Alltså va? Du ska ju bara låta henne ta en överdos och sen börja reta henne och mobba henne. Klassiskt rävslukaren-tips right there. Jag tror dock att mobbing inte biter så bra på en person som är död. Jaja, vi går vidare till Oskulden Alice, som är första delen av två. De enda, så vitt jag vet, sammanhängande avsnitten i hela den här serien. Alltså, jag gick förbi han nyss, men han hälsade inte på mig. De här jävla vinklarna rätt in i deras munnar. Varför? Man kan ju praktiskt taget känna deras andedräkt. Jag menar, hur kul hade det varit om jag filmade recensionen så här hela tiden? Och det, liksom, det här var det ni såg. Det hade bara varit piss. Avsnittet handlar om Alice. Jag heter Alice. Okej, som är tillsammans med Adam. Men vi har ett problem. Att jag blir jamkattad varje gång jag har en inre monolog. Adam ser snart inte ut längre. Nej, de har båda inte förlorat oskulden och Adam går alldeles för snabbt framför Alice. Kom igen, det blir skönt. Nej, men inte nu. Och det är hela storyn, eller halva, för andra halvan kommer fram i oskulden Adam. Men först, kommentar. Kärlek är inte sex. Kärlek att två hjärtor ska passa ihop med varandra och vara det för alltid. Hjärtor? Är det någon ny sorts ärtor jag aldrig har talat om eller? Det är ingen som älskar dig, hjärta. Jävlar vad harsh. Varför hjälper inte de som filmar? De kan ju hålla fast hon och killen kan knulla henne. Ja, jag tror att du officiellt har dödat varför hjälper inte de som filmar memet. Jag hoppas att du är nöjd med dig själv. Men om man ska kunna skämta om allt? Ja, men då får ju skämtet vara bra också, ditt jävla kukhuvud. Just stick it in, man. Förvånansvärt många som förespråkar våldtäkt här. Alltså, vad fan är det för fel på er? Och de här två kommentarerna var långt ifrån de enda som gjorde det. Fan vad döden känner sig. Känner sig vad då? Och vad har döden med videon att göra? Och varför har du Coleman Senap som profilbild? Jaja, vi går vidare till oskulden Adam, som börjar med samma munvinklar. Alltså, vad fan är det för stilval? Ja, här tänkte jag då att vi skulle ha en närbild på deras munnar. Det ska symbolisera att de pratar. Adam är besviken för att han och Alice inte haft sex, men det var nära en gång när de bodde själva i en stuga. Vi skulle spela spel, laga egen middag, kolla film och såklart ha sex. Men det enda jag fick var sexårig Jatsi. Samtidigt har alla hans vänner förlorat oskulden. Till och med Petter. Alltså vilket jävla påhopp, han ser ut som en fucking legend. Sen kanske jag är lite biased där. Slow motion bild på den fulaste jäveln ever, till och med Petter. Gud XD. Aj, den indirekt sved alltså. Alla har den vännen, Petter, som är så jävla ful och jobbig och får tjejer ändå. Sluta. I alla fall, det blir ingen ligg och Adam lägger tillbaka en kondom i sin samling. Söt kondomsamling, långt ifrån lika bra som min jävla noob. Så det skryter alltså om att du har en ännu större samling av oanvända kondomer. Rediga proffs sparar ju de använda. Har ett helt skåp fullt här borta. Börjar lukta lite, men fett värt det. Jaja, sen är de två avsnitten slut och jag tycker vi kollar igenom kommentarerna. Knilla, ha? Adam-versionen, inom parentes stav, och Alice-versionen är inte lika. Okej, två saker här. Har du någonsin skrivit inom parentes stav kan du fara åt helvete. Det tar dig 2 sekunder att googla hur man stavar det ordet, ungefär lika lång tid som det tar dig att skriva inom parentes stav. Och dessutom, många av dem som skriver inom parentes stav kan faktiskt stava till det, så vad fan är poängen? Och dessutom, inom parentes stav make ingen sens. Du måste skriva inom parentes stavning frågetecken, annars så betyder det fucking ingenting. Så om du kollar på det här och någonsin har skrivit inom parentes stav, jag hoppas du skäms ögonen ur dig, för alla skrattar åt dig, din familj, dina vänner, alla fucking hatar dig. Och två, hela poängen är ju att de ska vara olika. Men jag antar att om man skriver inom parentes stav så är man oförmögen att lista ut en sån simpel grej. Så varsågod, nu vet du det i alla fall. Jaja, jag får väl lugna ner mig och gå vidare till nästa avsnitt som är lite på samma tema. Okysst, som handlar om Filip som aldrig har kysst någon. Han är dock en jävel på att ragga. Jag har ju varit på en konsert. Och då var vi på Green Day i Göteborg när vi var där. Vi var där på semester en vecka, så här, för vi har släktingar där. Det där är ju viktigt.
Vilket menar hon är viktigt? Att gå på Green Day-konserter eller hänga med släkten? Det är ganska oklart vilket hon menar. Det verkar i alla fall gå hem och hon ger honom en lång kram. Men Philip släpper taget innan det blir för hett. Jag måste gå med. Jag är rädd att hon ska bli intresserad och vilja kyssa mig. Jävlar vilket lyxproblem. Du vet, det är ju så jävla många brudar efter mig nu. Man kan ju inte hångla alla, va? Men Philip är så rädd att göra fel när han hånglar att det paralyserar honom. Fast ta inte tips från den där bilden. De missar ju för fan varandras munnar. Han provar över på tomater och glor på YouTube-tutorials, men inget funkar. Inte ens kyss din egen handtekniken. Det var ju, du vet, när jag skulle lära mig hångla, då var det bara att köra handen rätt in i käften och bara... Alltså det är en läxa man sen glömmer. Philip, ska vi kolla på filmen nu? Ja. Ja, men vad fan, det där med föräldrarna var ju bara för mycket. Så han kallar på sin son och direkt kastar sig på sin fru och råhånglar. Det är som att han vet om att hans son har ett problem med det och bara jävlas med honom. Jag är för fan den enda i världen som inte vet hur man gör. Jag kommer aldrig att lära mig. Ett tips, Philip, är ju att fråga typ din alkoholiserade farbror eller någonting. Han lär ha riktigt mycket att säga om det. Typ, ja, du vet, Philip, det här med brudar, va? Det är fan, det är ingen konst. Det är lite som att lära sig simma, va? Man bara får kasta sig och låta instinkterna ta över. Så jag tänker bara kasta dig i havet och fitta och bara låt det hända. Alltså, bara kör, okej? Men okej, efter de där skitbra tipsen av Philips alkoholiserade farbror går vi vidare och kollar på kommentarerna. Och på det här avsnittet så lär de ju inte vara nådiga, alltså. Ett tips, begå självmord, då kommer din mamma kyssa din grav. Oh. Jag har så, fast jag ät tjejen. Så du åt upp den du hånglade med, eller va? Den dagen kommer för alla, så du behöver inte vara orolig. Gör som mig, var inte rädd, kör på. Man lever bara en gång. Vad kan gå mer fel än att det går åt helvete? En sen då nästa gång går det bättre, smiley. Ja, det där var ju inspirational. Förhoppningsvis går det bättre nästa gång som du ska skriva en kommentar. För du vet ju vad de säger. Det kan inte gå mer än åt helvete. Alltså, om man kan såga så. Fan, det är gulligt med en kille som inte kan något. Hakuna matata, inom parentes stav. Ja, men vad fan, ännu en inom parentes stav. Och vadå gulligt med en kille som inte kan något? Ja, min kille kan inte ens räkna till tre. Det är så gulligt. Och tänk så ligger du där och håller på att dö, behöver hjärt-lungräddning. Då är det inte så jävla gulligt när han inte kan något längre. Vi går vidare till nästa avsnitt som är ett av de hemskaste. Mammas kille tar på mig. Mitt liv har blivit ett helvete. Jag kan inte sluta tända och släcka den här lampan. Jag har alltid bott med min mamma. Bara hon och jag. Jaha, vem ser då den tredje bullen? Skurts, Henke Larssons eller Tobbe Trollkars? Nej, det är bara mammans kille Tobbe som inte är trollkar. Så fucking lame alltså. Vi hade kul ihop. Alla tre. Sagt med tidernas lamaste inlevelse. Tror inte riktigt jag köper det alltså. Tjoho, vad kul vi hade. Men det kuliga tar slut under en myskväll hon har ensam med Tobbe, inte trollkar. Alltså, fick han ens i sig en atom av det där vinet? Det var mysigt. Sen somnar tjejen och mammans kille tafsar på henne när hon sover. Så ja, det där var ett rätt så jävla hemskt avsnitt. Du vet att snarkar så. Och kommentarerna lär vara hemska de också. Oh, för oss vuxna så är den manliga skådespelaren fruktansvärt het, måste jag säga. Vad fan vill du få sagt med den kommentaren? Att hon skulle se det som en komplimang, eller va? Om man tafsar så är man... helt dum i skalen! Vill du bli ihop? Ja, men vad fan, Christer. Var det här verkligen rätt video att skriva det på? Var det en du som spelade på filmen? Så himla fin! Menar du filmen eller hon som skådespelare? För jag skulle inte beskriva filmen som fin. Oh, den där filmen när han tafsade på hon 15-åringen, den var ju för jävla fin alltså. Och vet ni vad? Ingen mindre än rapparen Batulga har kommenterat på videon. Jag trodde inte det var en film först. Jaha, vad fan trodde du det var då? För övrigt så har jag bott granne med Batulga och han har vid flera tillfällen försökt ragga på mitt ex. Så, king är det, Batulga. Vad menas med ta på mig ens? Åh, nu vet jag. En tydlig lektion i varför man inte ska kommentera innan man har sett videon. Min mamma har också träffat en kille som jag hatar. Åh nej, tar han på det också? Du måste ju anmäla dig i så fall.
Jag hatade han från att han började reta mig om saker jag gillar. Hä? Exempelvis gillar jag att ha ketchup på min mat. Så en gång när han var här sa han, det var en liten fågel som viskade i mitt öra att du hade slutat med ditt ketchupberoende. Jag blev så ledsen. Ja, men herregud, det där går inte ens att börja jämföra med det här. Hur jävla dum får man bli? Min mammas kille tafsar på mig. Jaha, om du tror du har det svårt. Min mammas kille retar mig för att jag käkar ketchup. Du borde såga till din mamma. Ja, bara ta en fogsvans och såga till kärringen. Vi går vidare till nästa avsnitt som heter Sara älskar en tjej. Jag har en tjej. Jag älskar henne. Ah, det var ju ett rätt så kort avsnitt. Nej, det finns faktiskt en konflikt. Sara har inte berättat för sin mamma än och det blir hus i helvete. Du är lesbisk. Ja, vad är för fel med det? Det är onaturligt, det är fel. Sluta! Aj, aj, aj. Det där är den typen av skådespel som gör ont. Fysiskt ont. Barnbarn? Jag vill ju ha barnbarn! Jag vill ha barnbarn. Hon borde tänka på... Tänka på vad? Alltså, du borde kanske tänkt innan du skrev den här fucking kommentaren. Mammas ord bara malde i huvudet. Aj, hon ser verkligen det. Du ser mest uttråkad ut. Och vadå, har du hennes ord nedskrivna i den här boken eller? Jag vet inte om vi kan fortsätta. Din mamma, hon... Ja, jag vet inte. Du är feg. Lite skumt att hon blir arg på sin flickvän istället för mamman. Visst, hon säger ju att hon är feg, men hon tog ju mod till sig för att säga det till mamman. Så jag menar, så jävla feg är hon ju inte. Förresten, i den här scenen försvinner Saras piercing på flera ställen. Så det borde väl vara en större grej att diskutera. I alla fall, Sara skiter i att käka middag hos sin flickvän för att käka hemma istället. Ooh, en sonkig rostmacka. Jag fattar att hon inte ville missa den middagen. Victoria och Daniel, vilket tjusigt par. Och nu lilla Estelle också. Åh, de är verkligen fina förebilder. Hint, hint. Kan inte du också bli prinsessa och gifta dig med en PT? Trots mammans pikar trotsar Sara henne och ska hänga med sin flickvän. Jag vill inte göra mamma besviken. Och jag vill ha kvar Annika. Vad ska jag göra? Du kan ju byta namn till Tommy, så är ju problemet löst. Eller så kan du kolla vad de har att säga i kommentarerna. Håller med mormor. Det var ingen mormor med i videon. Eller menar du din egna mormor? Jag håller med min mormor. Jag tänker inte säga vad hon tycker eller så. Varför inte SA en tjej? Jag älskar tjejer och min mamma är tjej. Varför får jag inte läs tjej? Blir så jävla sur på form som mobbar och håller på. Sluta mobba. Bra kärle. Följ mig också. Mycket fint budskap. Men du kanske kunde skippa den där skamlösa pluggen i slutet. Mamman är som, nej du får inte vara med henne för att hon har brunt hår, inte blond. Om du hänger med henne, du får utegångsförbjud i 617 dagar. Va? Varför just 617 dagar? Alltså, va? Okej, nu kommer hon riktigt korka. Jag fatar liksom inte varför fula tjejer är kära. Okej, snygga tjejer som på oss har inte alltid haft det lika enkelt. En gång när jag gick på bussen kom en ful tjej och satte sig bredvid mig och sa att hon inte tyckte det var okej med att jag skulle vara tillsammans med en lika snygg tjej. Och när jag frågade varför så, sa hon att jag inte skulle kämpa emot. Jahopp, då får jag väl skaffa en full gubbe som kan hjälpa. Men i alla fall okej, bra film. Jag tror att någon borde kolla så att den här personen är okej, för det kändes som att jag precis läste en hjärnblödning. Jag hatar libanesiska människor. Inte för att vara elak. Oj, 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 här är någon som har missat mycket och det var rätt så elakt ändå du. Det är väl inte onaturligt att vara lesbisk, såna mammor drar åt helvete, alla är inte lika, det är inte fel att vara lesbisk, alla har rätt till att vara som man är. Ah, det är huvudet på spiken här, jag tror du precis utrotade homofobi. Grattis. Nästa avsnitt heter Så himla kär och handlar om Silla som är kär i Jallo. Silla och Jallo låter ju som namn på ett par grodor. Okej, det är inte det i alla fall. Silla är i alla fall kär och det var kärlek vid första pisset i ett provrör. När de båda ska på något jävla party tänker Silla lägga in stöten. Silla är dock alldeles för blyg och försöket faller pladask. Är det pissoarer eller? Så det var kärlek vid första pissoaren antar jag. Men även om det där gick åt helvete så verkar det som att allt blir bra ändå. Jag är helt stört förälskad. Men jag vet inte vad jag ska göra. Sluta med, det var bara en drömklischén till att börja med. Och sen kan du lyssna på de här tipsen. Sup dig full och äg sen när du är full. Det hade jag inte gjort. Väldigt mixed message där alltså. Skulle du gjort det eller inte? Jag fattar inte. Varför är det disco i typ alla avsnitt?
Fast vänta lite, så vitt jag kommer ihåg är det här det enda avsnittet där de har ett disco, så vad fan svamlar de? Jag hade ringt Felix från Montefianton. Mycket bra idé, det gäller egentligen för alla avsnitt skulle jag säga. Vilka coolar 2029? Ja, det är nog en hel del människor som coolar då faktiskt. Det är ju en bit in i framtiden, så jag tänker att det är nog många som dör av ålder och så att ja, en hel del. Kass video, finns bättre. Jaha, som vilken, säg en fucking video, ha? Hur kan en ginger få pojkvin? De är ju rödiga, håriga och fula och tråkiga och fulla och de är tjocka och smala och de är inte roliga. Nej just det, rödhåriga är ju så tjocka och smala och fulla och håriga och fula och tråkiga. Så de alltid beskrivs ju. Kär. Typiskt tonårord. Jag är inte tonåring än och vet vad det är. Hälften av er vet inte vad älska eller kärlek är. Bruh. Ja, jo jävlar vilket bruh-moment din kommentar var alltså. Sen går vi vidare till ett av de värsta avsnitten. Min kille slår mig i pingis varje gång vi spelar. Vad ska jag göra? Nej, det är precis så hemskt som det låter. Så jag ser inte fram emot att se kommentarerna på denna. Avsnittet handlar om Rebecca som var tillsammans med Jonas länge. Han slår henne regelbundet. Men hon kan inte göra slut med honom. För hon tycker att han är en så bra pojkvän. Ja. Oh my god, bästa pojkvännen, han kan blanda saft och hämta glass och frysen. Alltså hur ska du kunna klara dig utan honom? Han har ju problem och behöver mig. Och jag vill inte såra honom. Oh shit, lite läskigt ändå att det finns spöken som stänger dörrar i lägenheten. Så avsnittet kanske borde heta, hjälp det spökar min lägenhet. Men ja, den här var fan bara hemsk. Finns inte jättemycket knasigt att kommentera här. Förutom att huvudpersonen kollar in i kameran på ett ställe. Men jag vet några som inte håller med om det. Han kanske bara är ledsen för att hans kuk är 4 centimeter lång. Jaha, men då förstår jag ju. Hon borde be om ursäkt till honom istället. Vilken bra film. Ni är nya, alltså den är succén för att du är puss hej då. Ja, jo. Puss hej då. Samma här, fast tvärtom. Så du slår din flickvän, eller vad menar du? Hon är snygg faktiskt. Och en kvinna som är fint som hon har inte rätt att slå som fan. Vänta. Som hon varit ful enligt dig hade det varit okej att slå henne. Alltså, what the fuck? Men tänk alla som inte har ADHD då och som ändå inte slåss. Är det något fel på dem då? Tänk de som inte har ADHD och ändå inte slåss. Alltså den här kommentaren slår ju fan knut på ens hjärna. Nästa heter Jag vågar ingenting och handlar om Johan som inte vågar någonting. Men jag skulle säga att du vågar en massa grejer, som att gå i korridoren, andas, titta ut i tomma luften, alltså listan kan göras lång. Medan han vågar ta av sig skorna innan han ska in i klassrummet, så är det några i bakgrunden som råkar gå in under inspelningen. Hoppsan! Nu har jag precis bytt. Jaha, och ljudet bara försvinner. Jag trodde att min dator var sönder, men det var den inte. Fuck ljudet! Aj, känns inte bra att se såna här antisemitiska kommentarer på en video. Men ja, vad skulle han säga där egentligen? Nu har jag precis bytt till vinterdäck. Nu har jag precis bytt Pokémon-kort med några i klassen och jag råkade byta min glittriga Charizard mot en Weedle. Nu har jag precis bytt religion och blivit jude. Det måste vara därför den antisemitiska kommentaren var där. Nej, det ska nog föreställa att han bytt skola och han förklarar att han hatar att stå inför klassen och prata. Han är också med i ett band som ska ha en spelning, men han vågar inte vara med och köra. Jag vill inte. Så vad har folk för tips till honom? Låtsas att du är sjuk till bandet. Jag gjorde det när jag skulle köra min första fotbollsmatch. Men jag var med och vi vann med 5-2 så nu går det bra. Men du kan alltid försöka. Ja. Så det funkar ju inte. Du var ju med och spelade ändå. Alltså, vad är det för jävla tips? Men vad fan, man måste vara tuff. Annars man inte vet vad som kan hända. Ja, riktigt bra konkret tips där. Ungefär lika bra som att be någon som är självmordsbenägen och bara rycka upp sig. Så, tack för den kommentaren. Det har blivit dags för det näst sista avsnittet Får inte sova över, som inleds med att Tim käkar middag med sina hippa föräldrar. Sen hörde jag att Coldplay kommer till stan i november. Okej. Okay. Kan det vara något? Det låter jätteroligt. Men Coldplay suger ju dase, så det blir ett nej från mig. Nej, han ska inte med för att en av hans polares föräldrar är borta. Alltså, han kickar en riktigt fet fest. Oj, vad coolt. Inte röka och inte dricka, det är de reglerna som gäller. Annars, vad som helst. Piller, pulver, sprutor, bara kötta. Själv kommer man ju droppa lite i innan Coldplay.
Och förresten, visste du att Coldplay fick sitt namn efter forskaren Martin Coldplay som uppfann skitmusik? Det är inte många som vet det. Så Tim får gå på den dekadenta festen. Imorgon kväll hos Robert kommer bli helt grymt seriöst. Min brorsa släpper ut. Det blir sådär, seriöst. Uff, jävlar vilket guldmoment. Tims flickvän tycker att han ska sova hos henne efter festen, men det vill inte hans föräldrar. Ja, det är inte kul att bli förälder i er ålder. Så det är okej att han går på den dekadenta festen, men inte att han sover hos sin flickvän. Okej, det är väl mycket mer logiskt att bara förklara för honom hur säker sex fungerar istället för att förbjuda honom från att sova där. För newsflash, han kan ha sex med henne ändå fast de inte sover över tillsammans. Så att det här är bara fucking korkat. Han får inte sova över hos sin tjej, men han får åka bil utan säkerhetsbälte. Mycket bra poäng. Låt oss se ifall det finns några fler bra poänger i kommentarerna. Troligtvis inte. Bara gör som du vill, för du har ett superliv. Det har inte jag. Men Amalia, nej. Det här var 5 år sedan, så jag hoppas att ditt liv har blivit bättre nu. Om du ser detta, kommentera gärna hur ditt liv har blivit, för jag vill faktiskt genuint veta. Sam Stoddart, du korkade en mamma har inte kuk. Och det var dålig skämt om det var det. Ja, just det. Snap. Man är ju knullmyndig när man är 15. Ja, knullmyndig. Det är ju så det heter, den officiella termen. Hans flickvän är fan lik Taylor Swift ibland. Ja, jo, om du med ibland menar aldrig. Jag sovde första gången när jag var 7+8. Åh jävlar, det är ju helt sjukt att du lyckades hålla dig vaken i så många år. Hallå, det kommer massa barbar och tar massa saker när alla är fulla. Alltså folk har så jävla mycket förutfattade meningar om barbar. Bara för att han är en elefant så betyder inte det att han är en brottsling. Jag fick sovalvor när jag var 2 år, jävla noob P12. Snälla följ mig på YouTube för vill ha mer permaneter och bli känd är jättekul och älksra epaträskor. Det kommer många bloggar med dem. Oh wow, det låter ju skitgrymt. Jag älskar också epaträskor. Gå in och subba nu vet jag. Och nu har det blivit dags för det sista avsnittet. Och det är Orkar inte längre. Och den titeln speglar exakt hur jag känner inför 15 i mitt liv just nu. Och vet ni vad? På den här videon är det inga jävla rövkommentarer, för de har blivit avstängda, så tack gode gud för det. Den här sista handlar om Timo som är mobbad i skolan. Det är tredje gången jag byter skola. Men jag har alltid oturen att mina mobbare flyttas till samma skola. Ett tag hade jag en vän i den nya skolan. Men när hon upptäckte hur dålig jag var på basket, ja då förlorade jag henne också. Nej, hon överger honom för att verka cool inför mobbarna och de dassar ihjäl honom. Jag orkar snart inte leva längre. Och på den muntra tonen avslutar vi. Och det blir extra illa när man vet att inga av dem som tittade kunde hjälpa. Fast sen å andra sidan så var det nog faktiskt bäst ändå. Så det där var de 13 sista avsnitten av 15 i mitt liv. Det finns ju egentligen fler, men vi kan inte få tag i dem. Så alla lärare som tittar, börja skicka avsnitt till oss nu för helvete. Precis som tidigare är det här riktigt jävla mög. Men det som sticker ut mest är hur hjärndöda kommentarerna är. Visst, det är ju många småungar som skriver. Men man kunde ju önska att de fick lära sig stava och bilda sammanhängande meningar lite bättre i skolan. Sen är det så många som försöker vara edgy och roliga, men misslyckas fucking totalt. Så ja, de här filmerna drar ut det värsta ur de som tittar på det. Men mobbarna i den sista filmen är riktigt grymma på kickboxas, så alla filmerna får 10 av 10. Om det är något som jag vill att ni ska få ut av den här videon, ni som kollar på den här, skriv aldrig inom parentes stav. Du ser ut som en idiot. Du kanske inte fattar det själv, men du ser dummare ut än om du stavade fel till det. För det betyder ändå att tanken har poppat in i skallen att det här kanske inte är rättstavat, men du har inte kollat upp det för du är för dum i huvudet för att tänka det steget extra. Alltså, vad fan?